för mig att driva företag är att ha roligt. Faktiskt göra saker som berikar mig och ha en personal som trivs. Det är ett viktigt mål för mig. Lotta har jobbat många år inom samma yrke i familjeföretaget som hennes farfar grundade. När hennes far beslutade sig för att trappa ner fick hon ett erbjudande om att ta över. Jag funderade ju ett tag, men det är klart att jag skulle ta det steget. Och då bestämde vi oss tre stycken anställda för att vi skulle ta över. Så har vi slagit ihop bolaget. Resan har varit framgångsrik och idag har företaget 28 anställda och omsätter omkring 30 miljoner. Men det är ingen slump. Lotta förberedde sig noggrant innan hon tog steget. Jag har ju gått och, genom Almi till exempel, den här övertagarkursen just för folk som ska ta över ett företag. Och det var ju jättenyttigt, för man fick mycket tips och råd och såg hur man gjorde på andra ställen och sånt. Så det är viktigt att skaffa sig kunskapen. Jag tror faktiskt att det är annorlunda för kvinnor att starta företag. Fortfarande är det ju många gånger så att det är vi kvinnor som har ansvar för hemmet och barnen. Och det här handlar ju om att frigöra tid, för det tar mycket tid. Detta handlar om att man ska ta för sig lite också, faktiskt våga ta för sig. Det är också viktigt. Och det tror jag vi tjejer är lite dåliga på. Innan man startar ett företag är det viktigt att veta vad man kan förvänta sig. Hur gör man för att lyckas? Jag tror det är viktigt att man är envis om man ska vara egen företagare och driven faktiskt och vara beredd på att jobba hårt. Och sen är det ju jätteviktigt att omge sig med människor som kan saker som inte man kan själv. Passion för det man gör är ju också jätteviktigt. Man måste tycka om det. Lotta ser företagandet långsiktigt. Hon ser värdet i att hon och personalen trivs och utvecklas. Att äga sin egen tid och ta ansvar för företaget är en livsstil som hon älskar. Att få driva det framåt. Liksom ens egna tankar och visioner och idéer kan man ju faktiskt förverkliga genom att driva ett eget företag. När man har haft en kund där man har gjort ett bra jobb, då så kommer de tillbaka när de har fått badrummet kaklat till exempel, då är jag jättenöjda. Då är det ju, det gör hela dagen. Lotta kommer att fortsätta att driva företaget i sin fars och farfars fotspår tillsammans med sina kompanjoner. Hon är glad att hon tog steget och rekommenderar gärna andra att starta sin alldeles egna resa. Det är klart du ska våga ta steget. Absolut, det måste man göra. Man ska ha topp på fötterna, men våga ta steget, det ska man göra. Men det är värt det. Absolut.